Den man som under gårdagskvällen hittades svårt skadad på en adress i Bollnäs har nu avlidit. Det meddelar polisen och anger att brottsrubriceringen har ändrats till mord. Det är ett spaningsmord och vi har i nuläget ingen misstänkt, säger Mikael Hedström som är presstalesman vid polisen i Gävleborg. Det var under den tidiga gårdagskvällen som en man i 50-årsåldern påträffades svårt skadad på en adress i Bollnäs kommun. Han fördes direkt till sjukhus och från början var då tillståndet mycket kritiskt. Enligt uppgifter till Aftonbladet så ska mannen ha skottskadats. Och polisen är i övrigt mycket förtegen om händelsen och man kan inte bekräfta för Expressen att det rör sig om skottskador. Men idag på eftermiddagen så meddelade polisen att mannens liv inte gick att rädda. Han har avlidit. Klockan 12:18 meddelade läkare att mannen var död.